Det är alltså två jättestora handelspartner som har handelshinder sig emellan som säger vi ska ta bort så mycket vi kan av det också. Det är just uppenbart vilken potential det är. Ja, vem vinner egentligen på TTIP? Enligt oberoende undersökningar så skulle EUs ekonomi öka med 120 miljarder euro och USAs med 90 miljarder euro. Den merkantilistiska synen att det är ett nollsummespel, att det finns en vinnare och en förlorare, så är det inte här, utan det här gynnar både Europa och USA. Och när sånt här sker, det har vi sett i världshistorien med när frihandeln har blomstrat, då har också samhällena blomstrat. Men det är inte bara Europa och USA som skulle få en förbättrad ekonomi. Även resten av världen skulle öka med cirka 100 miljarder. Alltså det är viktigt att tänka på när det här avtalet eller partnerskapet som vi nu pratar om, att det är mellan världens två största och mest avancerade ekonomier. Det är alltså en otrolig potential i ett avtal att två så stora ekonomier tänker komma överens om att det ska bli lättare att handla mellan oss. Det ska bli lättare att investera över Atlanten. Och det är ju ett utgångsläge där handeln mellan de här ekonomierna redan är en tredjedel av världshandeln. Det finns olika beräkningar hur mycket handeln skulle öka och vår egna ligger på att en i storleksordningen plus 20% av handeln. Men det är ganska försiktiga bedömningar ska sägas. We know that passage of TTIP would benefit manufacturing and services industries. We also know that small and medium-sized enterprises would specifically benefit from passage of TTIP because of the removal of non-tariff barriers. Just simply making the cost of doing business less on enterprises that otherwise would be blocked from markets. Om du tar till exempel när det gäller bilar så är det helt olika regelverk för amerikanska bilar och europeiska bilar idag. Skulle vi kunna erkänna varandras regelverk, det är klart att det skulle underlätta väldigt mycket. Och för alla de företag som också jobbar inom den typen av industri, jag tänker alla underleverantörer, skulle ju naturligtvis också då kunna ta sig in på den amerikanska marknaden samtidigt som amerikanska företag kan komma hit. Ett annat område som är viktigt är ju inte minst inom life science-industrin och alla läkemedel. Fina, avancerade, nya läkemedel som idag inte godkänns på amerikansk sida eller på europeisk sida på grund av hårda, tuffa regleringar som vi vill behålla och ska ha. Men vi borde ändå ömsesidigt kunna erkänna att det här, att amerikansk medicin fungerar i Europa och tvärtom. Så att det finns stora vinster att göra och inte minst när vi tänker på alla krångliga tullprocedurer som vi har idag. Problemområden som finns, de är nog ganska uppenbara. Det är ju genmodifierade grödor och det är hormonbehandlad biff. Men det är även en del kring ursprungsbeteckningar. Det är mest kulturella frågor. Och jag tror inte vi ska ha förhoppningen att man når fram på alla områden. Men jag tror man kommer att nå väldigt långt. De som är oroliga för att det här kommer att innebära en fullständig avreglering eller delvis avreglering mellan USA och Europa, de behöver inte vara oroliga. Vi ska inte sänka standarden. Men mycket av det här som är handelshinder idag är inte kulturella, är inte reella. Låt oss ta bort dem. Hur stort är TTIP? Och det vi har sagt, då är det lågt räknat att för varje svensk så skulle han eller hon kunna tjäna 1700 kronor per år. Och det vet jag att i internationella beräkningar så är det relativt konservativ beräkning. Det finns de som talar om betydligt större summor. Men allt beror helt på hur många områden är det vi får med och hur många tekniska handelshinder är det som vi kan ta bort. Men om man tittar på hur viktig USA är redan idag som handelspartner så förstår alla att bara en liten sänkning av regelkrångel, bara en liten sänkning av tullar blir enorma summor som kommer då alla till del och dessutom skapas en positiv spiral med fler jobbmöjligheter.